Dream a while, scheme a while, you're sure to find happiness. And I guess all those things you always... Tänk vad mycket som finns att berätta om. Inget är egentligen så betydelselös att det inte är värt att skriva om. Jag flyger inte högt, men svävar ibland. Lätt som en fjäril när du håller din hand. Barbro, ditt författarskap är modigt och nyskapande. Du ingjuter mod hos dina läsare och du räds inte att beskriva verkligheten som den är. Ensamhet, motgångar och död är en del av livet. Du försöker inte skydda barnen, men din uppriktighet, humor och öppenhet ger dem styrka att själva tänka och tala också om det som är svårt. Flygas väg är aldrig rak. En flygas väg är aldrig rak. Den vet ju aldrig vart den ska. En flygas väg är aldrig rak. En flygas väg är aldrig rak. Den vet ju aldrig vart den ska. En flygas väg är aldrig. Ja, först så vill jag ju tacka så mycket för det fina priset. Och det är speciellt roligt eftersom det är instiftat till Astrid Lindgrens minne. Men jag är också väldigt glad över alla som har hört av sig och glatt sig med mig. För det är väl ganska vanligt att man blir arg när någon annan får pris och tycker det är orättvist. Och Astrid har ju en stor del i att jag blev författare. Jag började visserligen att skriva tidigt, men förstod själv att det inte var särskilt bra. Så jag började måla och rita mer istället. Det blev bra lite snabbare. Så efter realskolan så började jag på konstfack. Men när jag hade gått ut konstfack så tyckte jag ändå att det kändes lite snopet att det aldrig blev någonting med skrivandet. Så jag skrev några kapitel om min barndom, fast jag lät en liten pojke vara huvudperson istället.